dessa drömmar som fyrtorn i mörkret blinkade borta, men helt utom räckhåll. Man ombeds att gå med nedböjt huvud, göra sig liten. Jag stod med en varmkorv i handen, kolla in igen, bara såg de interagera. Det syntes i rummet en lätthet i stegen att de hade glömt. Och där inne flyger pengarna runt som dagkorn i vinden, och ingen kollar ut. Och människorna går mitt ibland dem som ingenting särskilt, som det var syre skulle aldrig ta slut. Om jag kryper i golvet under röken, om ingen ser mig snabbt sen genom en dörr. Jag rör mig längs väggarna, hör hur de pratar om skönhet och kunskap. Och här inne flyger pengarna runt som dammkorn i vinden, inte viktigare än så. Om jag sträck ut handen och tog dem så var de väl mina, och jag kunde se världen genom dem. Och det då jag hör mig själv säga, nej, pengar betyder ingenting. Och här inne flyger pengarna runt som dammkorn i vinden, och ingen kollar ut. Och människorna går mitt ibland dem som ingenting särskilt, som det var syre skulle aldrig ta slut. Att hinna tänka.